Det finns inga direkt forskning eller belägg att generellt alkoholkonsumtion kan påverka vaccinets effekt. Men däremot kan man tänka sig generellt överkonsumtion av alkohol är ju ingen bra ur ett folkhälsoperspektiv. Vad man kan tänka sig att om man dricker väldigt mycket väldigt ofta så kan påverka immunsvaret. För det är det som ett vaccin gör. Man vill stimulera immunsvaret. Så om på något sätt alkohol kan påverka. Men det finns inga studier. Det finns några studier som är ju inte, som sagt, har inte bekräftat där måttligt alkoholintag kan påverka immunsvaret på ett positivt sätt. Överkonsumtion av alkohol är ju sällan, det är ingen bra generellt, igen som ur ett folkhälsoperspektiv, men däremot det finns inga belägg alls där alkoholintag kan påverka immunsvaret om det är i måttliga mängder, så där kanske till och med lite tvärtom. Men sen kan finnas ett annat liksom perspektiv i det hela. De tycker, det kanske är kulturellt, de dricker mycket, jag vet inte om man på något sätt vill dra ner det. Ur ett folkhälsoperspektiv, där har jag ingen aning. Men det finns inga belägg i alla fall att alkoholkonsumtion och alkoholintag kan påverka vaccinets effekt. Tror du att vi kommer kunna få ett liknande direktiv här i Sverige? Nej, det tror jag inte. Vi generellt följer det vetenskapliga kunskapen eller det kunskap som har bevisats.